åsnan och folk som faktiskt glas palmblad på vägen och sin kläder. Allting kommer bli så bra. Varför ser du så fundersam ut? Visst blir allt bra. Så mycket gott som du har gjort. Botat och tröstat. Alla kommer vilja följa dig. Som när vi red in i Jerusalem i söndags. Nej, Petrus. Till och med du kommer svika mig. Redan i natt kommer du 3 gånger. Men va? Nej, det skulle jag aldrig göra. När du har tuppen gala i gryn. Minns då att jag sagt detta. Ikväll kommer en av er förråda mig. Va? Är du galen? Men, inte jag väl? Han som doppar brödet samtidigt som mig är det. Gå och gör det som du ska. Jag ska be. Stanna gärna här och håller vapen. Min Gud, varför har du övergivit? Kan ni inte bara hålla er vakna? Förlåt, så mycket dagarna är så trött. Se där kommer han som ska förråda. Tala om. Den som sprider sina egna lärare som går emot lagen. Alltså han skulle riva templet och bygga upp det på 3 dagar. Nå, är det så? Hur vågar du tiga när du står inför mig? Och vet ni vad? Han säger att han upptäcker Gud! Han säger att han är Gud! Gud är en! Han är en hedare! För han till Pilatus!
Varför står jag här? Den här mannen är ett hot mot oss alla och ni måste bestraffa honom. För att? Alltså, den här Galileen, han talar ju precis allting fel, allt emot våra lagar. Det funkar inte. Och? Han säger ju bara saker som retar upp folk och det vill ni väl inte? Men vad har han gjort? Vad ska jag ta? Vad finns det inte? Han ska till exempel riva templet och bygga upp det på 3 dagar. Riva templet? Okej, jag är jätterädd just nu. Men det är sant. Allt det jag säger är sant. Ni måste straffa honom. Du vet att inte vi får det. Måste jag? Men jag måste ju ingenting så länge inte kejsaren beordrar det. Men snälla, förstår ni inte? Varför ska jag bry mig om er? Ta band till Herodes. Herodes Antipas till er tjänst. Mycket om er. Och nu frågar jag, kan ni visa er fingerfärdighet lite? Kanske? Alltså, jag vet ju varför ni är här. Och jag tror att det skulle öka era chanser avsevärt om det kunde ske lite under. Jag har hört att ni kan det. Gå på vattnet. Tror ni att jag har hela dagen på mig? Att jag inte har något bättre för mig än det här? Tror ni det? Mirakelman. Ja, det har man ju hört. Mirakelman, men låter det för bra för att vara sant så är det väl för bra för att vara sant. Ta bort honom. Ta bort honom. Vad är hela självaste Jupiter gör ni här? Ärade Pontius Pilatus, vi Herodes kunde inte döma Jesus så som vi ville. Nej, just det. Det är ingenting. Om ni stör er så mycket på den där Jesus så dömer man efter era egna lagar. Men det är just inte det som är problemet här. Vi vet att vi inte har den möjligheten att döma honom så som vi vill. Varför inte? Alltså, vi har ju inte mandat att döma någon till döden. Det är bara ni, ärade romare, som har det. Det är ju bara ni som får utdela dödsstraff. Sån är lagen som vi gärna följer. Till döden? Hur styr man sånt här vidskepligt folk egentligen? Ja, jag har bestämt mig. Jag avrättar ingen på så här lösa grunder. Jag ska låta han bli pryglad. 43 rapp. Duger det för dig? Alltså, om ni tänker efter här så... Vad tror ni kejsaren av Rom skulle säga om det finns en man här som uttalar sig och säger att han är judarnas kung? Hur skulle han se på er då? Kejsaren, vad har han med Jesus att göra? För att göra alla nöjda, utan Jesus såklart, så vore det bra om vi gjorde processen kort och bara korsfäste honom.
Men jag har ingen lust att göra det nu idag. Gå. Hämta Jesus om de är klara med honom. Med dig. Har du inget i ditt försvar? Vet inte du att jag har makten att frige dig eller makten att döda dig? Den makten du har du fått från ovan. Om han så ville skulle tusen ägna detta. Men nu ska hans vilja ske så världen får leva. Det är sanningen. Sanningen? Vad är sanningen egentligen? Det finns en sed som ni vet. Att varje år friger vi en fånge. Jag tänkte att vi gör så i år också. Vi har här två fångar. Barabbas, mördaren. Och så Jesus som ni kallar kung. Så i kejsarens namn. Vem ska jag frige? Frige Barabbas! Korsfäst Jesus! Frige Barabbas! Vill ni att jag ska frige Barabbas? Frige Barabbas! Som har mördat våra soldater. Eller Jesus från Nazaret. Frige Barabbas! Men vad ska jag göra med honom? Räcker det inte som det är nu? Jag gör som ni vill. Jag är oskyldig till denna mans död. Bort honom. Död. Han är död nu. Det är över nu. Jag vet. Det känns bedrövligt. Nej. Det får inte över. Det får inte vara. Nej, men Petrus, jag var ju där. Jag såg han ju dö. Men vi måste ordna det för honom nu. Det finns en Josef från Arimataia som har lov att upplåta sin egen grav. Och Maria och de andra kvinnorna är på väg dit. Och jag har lov att möta dem där. Men det är mycket att göra, så vi behöver all hjälp vi kan få. Om vi ska bli klara innan sabbaten. Så följ med mig istället.
Nu löser vi det här. Okej? Okay. Kom. Ta det lugnt nu, Petrus. Det kommer att ordna sig. Allt är faktiskt inte över. Men vad snackar du om? Du såg honom dö på korset. Du tog ner honom på korset själv. Han lovade ju oss. Lovade du vad? Ja, men, tänk efter, Petrus. Vad sa han? Om allt det här som har hänt. Och har inte allt, varenda sak han har sagt skulle hända har ju hänt. Men att dö uppstår, tror du verkligen kan gå? Du kommer ihåg Lazarus? Så du menar? Han kan dö och uppstå. Han kan faktiskt det. Varför letar ni efter den levande bland de döda? Vad menar du? Var är Jesus? Han är inte här. Ni vet att ni ska finna honom. Vart har hon tagit honom? Petrus, jag såg honom. Va? Vad säger du? Han kallade mig vid namn och jag gick fram till honom. Du irar. Nej, Petrus. Han bad mig säga till dig att ni kommer ses igen. Det är sant. Johannes, jag har sett honom. Han lever faktiskt. Han sa ju det, Petrus. Han skulle gå för oss till Galileen. Det var det han sa. Visst sa han så? Ja.